Vi går på som om vi är viktigast i världen. Att det enda som betyder något är vi. Vi verkar aldrig stanna upp och tänka, finns det något annat? Finns det mer? Och vad gör vi med vår tid? Vad gör vi egentligen med det här? Underbara, vi får lov att ta del av det här som lika bra inte behövt vara, men som tror du kanske att du är det enda som händer, att allting som finns till är här för dig. Tror du vad du vill, men tro inte att du är något. Vad ska man tro på egentligen? Vad gör egentligen med det här? Underbara, vi får lov att ta del av det här som lika bra inte behövt vara, men som är. Men som viktigast i världen, att allting som finns till är här för oss. Vi stannar aldrig upp och tänker, finns det något annat? Finns det något bättre att göra med vår tid? Vad gör vi egentligen? Bara vi får lov att